så blir det en lucka här nere för förvaring. Stegen ska hit som vi har tillverkat. Och en liten grej bara med madrassen. Här är det ju utrymme för att kunna lägga in en riktig resårmadrass om man så skulle vilja. Men då har vi pratat runt lite med olika specialister på sängar. Det vill säga de som ställer sängar. Och flera av dem har sagt så här. Barn ska inte sova, i synnerhet inte små barn, ska inte sova på resårmadrasser. Därför att de är inte tillräckligt tunga för det. Så om man har ett mindre barn som vi har i det här fallet med Sonja, så ska hon sova allra bäst på en skumgummadrass. Så det är det som vi kommer att lägga.